Hej och välkomna! I den här videon så tänkte jag att jag inte ska prata om själva målningen jag håller på med, utan jag tänkte istället svara på en fråga jag har fått. Och den här frågan var om min utbildning. För just nu så går jag på konstskola. Och det är Göteborgs konstskola jag går på. Då har hon frågat lite om vad jag gör där under dagarna och vad som krävs för att komma in och vad du ska jobba med när du är klar. Så jag tänkte prata lite om detta och ja. Så att vi kanske ska börja med att berätta lite bakgrunden till varför jag sökte in. Jag är nu 22 år gammal och när jag slutade gymnasiet så visste jag inte riktigt vad jag skulle göra. Så jag jobbade lite och sen så kände jag väl att jag ville ha någon typ av utbildning och kunna göra något annat än, ja, för jag kände inte att det fanns så mycket jobb. Just efter gymnasieutbildningen så jag var väldigt intresserad av hår. Färga hår och klippa hår och sånt tyckte jag verkade jätteroligt. Så då började jag faktiskt en utbildning på en frisörskola. Men märkte ganska snabbt att det inte var någonting för mig alls. Och jag har ju alltid velat egentligen hålla på med konst och min dröm har alltid varit att bli konstnär, men jag kände att okej, men om jag går en frisörutbildning så är det ändå liksom man får hålla på med händerna, man får skapa någonting liksom. Men det var inte rätt för mig alls. Sen var utbildningen inte bra överhuvudtaget, så att jag mådde riktigt dåligt under den perioden. Och sen efter jag hade gått den så började jag jobba igen. Jobbade i ett år. Och under det året så kom jag och liksom bara började förstå att om jag vill göra detta, om jag vill kunna måla och hålla på med det, så måste jag liksom ta första steget och faktiskt börja en konstskola. Och för mig har det alltid varit så, det är ju inte någonting säkert. Alltså man vet ju aldrig vad som händer. Det kanske inte alls kommer bli något utav det, man vet aldrig. Men jag kände att jag måste liksom ta den risken på något sätt och lägga ner tid och energi åt att få utveckla mig. Så att jag i alla fall har en chans. För sen så kom jag liksom bara titta tillbaks när jag blev äldre och så tänkte jag, varför gjorde jag aldrig det? Det är ju det jag alltid har velat göra, men istället så valde jag den säkra vägen och bara fortsatte med jobb jag inte trivdes med. Så att nu är jag här. Jag sökte ju då in till skolan, när var det? Jag tror man började söka in januari någon gång. Då fick man visa några arbetsprover. Så jag tror jag skickade in runt kanske 10-15 bilder som jag hade ritat eller målat. Och så tror jag att, jag kommer inte riktigt ihåg, men det var säkert att jag fick skriva lite om mig själv och så också. Inte riktigt säker, för att jag sökte till flera skolor. Men sen så kom jag in på Göteborgs konstskola och jag kom också in på två andra. En som inte är i Göteborg och sen, vet inte hur man uttalar det, Domen, som också ligger i Göteborg. Men det var Göteborgs konstskola som jag fastnade för i alla fall. Så jag kom in. Och jag vet inte riktigt hur lätt eller svårt det är att komma in. Det är ju
Vi är 16 stycken i klassen. Så det är ingen stor klass riktigt. Det finns också andra avdelningar. Så det finns skulptur och grafik. Och så finns det idégestaltning. Och det gör man när man, om man vill utveckla sig eller förbereda sig ännu lite till. För detta är ju en konstskola som är högskoleförberedande. Så den här skolan går man ju liksom innan man börjar på typ Valand eller någon sån konsthögskola. Nu går jag måleri då. Och måleri utbildningen är på 2 år. Vad du kan jobba med när du är klar med utbildningen, det finns inget liksom här tydligt, det här kan du jobba med, utan det här är ju ett förberedande program. Och just inom konstvärlden så är det väl, när det kommer till så här konstutbildningar och så, det brukar inte vara så här något konkret att det här kan du jobba med efteråt, utan ja, det är ju mycket att man får försöka och hitta någon väg själv. Jag vet inte vad jag ska göra efter den här utbildningen, om jag ska fortsätta studera eller försöka att hitta ett jobb. Men det jag känner är väl att jag efter den här utbildningen på 2 år kommer försöka att göra något på egen väg och inte söka in till fler skolor. Man vet aldrig vad som händer, men jag känner bara att det kommer lösa sig på något sätt just nu. Det är lång tid kvar, så att ja, vi får se vad som händer. Nu går vi i skola från 9 till 3. Och sen med en timmes lunch. Sen så är det ofta så att man kanske inte riktigt har en timmes lunchrast om man inte känner att man vill det, utan man går och kanske fortsätter på det man har gjort. Alltså, ja, jag kanske brukar ta en halvtimmes lunch eller 20 minuter eller något. Det beror på liksom. Men vi har ju ett schema vi går efter. Och vi brukar ha uppgifter på typ, vi har haft nu den här första terminen, har det varit uppgifter på 1 eller 2 veckor. Så då får vi en uppgift. Den sista uppgiften vi hade nu innan jullovet, det var att vi skulle göra en parafras av ett gammalt verk. Och liksom göra en egen version av den målningen. Och då hade vi 2 veckor på oss med det. Men så man får en kort introduktion. Och då får man väl lite så här, de köpte när vi fick introduktion till olja, lära oss att använda det, så fick vi först lite färg för att lära oss att blanda och så. Vi höll på att blanda i, tror jag, 1 eller 2 veckor och försöka blanda till olika färger. Det var inte så roligt, men det är bra att kunna liksom. Men sen så måste man köpa allt material själv, vilket är lite tråkigt. Så det är ju ganska, så även om utbildningen kanske inte är så dyr, så ja, så blir det ju en del pengar. Och sen är det en studieresa en gång om året. Och det här året så var det till Amsterdam vi åkte. Det var väldigt lärorikt att följa med på den. Väldigt roligt. Men den var också väldigt jobbig. Alltså det var, jag tror vi satt kanske 15 timmar på, eller 15 timmar tog det att åka med bussen. Så man åker buss och ja, det var riktigt jobbigt faktiskt. Och den resan kostade, vad var det, typ 3 000, tror jag. Så att lite betala skolan, och sen så får man betala lite själv också. Till våren så kommer det vara en utställning, vecka 21 tror jag.
så kommer det att vara utställning. Där vi ställer ut våra grejer vi har gjort under året. Och jag tror att man också kan sälja dem. Så att det ska bli jätteroligt. Och jag tycker att skolan har varit väldigt bra. Jag har lärt mig så otroligt mycket sedan jag började. Och det känns som att jag har utvecklats väldigt mycket. Jag har ett annat tänk nu liksom. Och det är väldigt roligt att få utvecklas hela tiden och lära sig nya saker. Det är också väldigt roligt att liksom se vad de andra gör, för att man får så mycket inspiration från varandra när man ser. Ja, det, så det är väldigt bra tycker jag. Så jag är väldigt nöjd än så länge med utbildningen. Ja. Så jag tror att jag har lyckats berätta om en del nu. Men hoppas att det var roligt att lyssna på. Och det kanske är bra att veta lite sånt här, för att man får inte reda på jättemycket när man är inne och läser på deras hemsidor liksom. Det står inte så mycket om, alltså visst det står om vad utbildningen ger en och så, men det är inte så detaljerat som jag har berättat nu. Så att om det är någon som liksom är intresserad av att söka in, så ja, kanske ni vet lite mer nu än vad ni gjorde innan. Så om ni tyckte att den här videon var bra så får ni gärna gilla videon. Och kommentera gärna någonting om det är något mer ni vill att jag ska svara på. Eller ja, om ni har någonting att säga. Och så får ni inte glömma att gå in och prenumerera på mig om ni inte vill missa någonting som jag lägger upp. Så får ni ha det så bra så länge, så ses vi i nästa video. Hejdå!